Obekväma misstanken som uppstått efter bilderna från Pernilla Wahlgrens bröllop, varför? Nu misstänker alla samma sak kring Pernilla Wahlgrens bröllop. Lidingö kyrka var skådespel för något alldeles extra den 2 december. Då intogs kyrkan av klanen Wahlgren, plus familjen Bauer. Det blev nämligen en hemlig vigsel mellan ett i övrigt väldigt offentligt kärlekspar, Pernilla Wahlgren och Christian Bauer. Obekväma misstanken om Pernilla Wahlgrens bröllop. Allmänheten fick inte veta något om själva bröllopet. Paret gick själv ut med bilder först 3 dagar senare, som en del av hemlighetsmakeriet. Det var ett sagolikt bröllop, sa Pernillas mamma Kristina Schollin till Expressen. Det var bara våra familjer. Men det kan finnas fler hemligheter kring det där bröllopet som ännu inte uppdagats. I ett Instagram-inlägg om ceremonin skriver Pernilla att hon gav dottern Bianca Ingrosso huvudansvaret för själva planeringen. Sedan nämner Pernilla 2 företag som låg bakom själva grovjobbet som gjorde bröllopet möjligt, PR-byrån Mira och restaurangen Unpoco. Tack snabela Mira Fruling och snabela Mira Kemunikasen för den otroliga dukningen och bröllopsfixet här hemma. Att ni dessutom gjorde allt detta medan vi vigdes i kyrkan. En dröm att komma hem till. Älskade vännerna på snabela Unpoxlim som dukade upp den magiska italienska buffén. Det var ett självklart val att vi skulle äta mat från restaurangen vi alla älskar, och där vårt hjärta finns, skriver Pernilla. Kan Pernilla Wahlgrens bröllop ha varit sponsrat? Det här har fått Camilla Gervide, kvinnan bakom blodbevakning, att reagera. Pernilla fick hela sitt hus julpyntat med lånade grejer från NK:n Jopåt, vilket jag skulle tro egentligen ska reklamidentifieras eftersom det med allra största säkerhet finns en uttalad eller avtalad överenskommelse om exponering på Pernillas kanaler. Och jag misstänker att det är precis samma sak med Wahlgrenska, Bauerska och bröllopet. Här tror jag det garanterat finns någon typ av överenskommelse. Om man kan få allt på spons, varför betala? Det är i alla fall så den här familjen brukar jobba, så jag ser ett undantag som ytterst tveksamt, skriver Camilla. Vi får se om Pernilla själv kommer att uttala sig om detta.